Det är klart att det ska vara jävligt häftigt att ta sig till ett VM-slutspel. Man minns ju fortfarande de här gubbarna, VM 94 liksom, som man har sett upp till. Och, ja, det skulle vara jävligt häftigt att ta sig till ett VM. Det är det som är stora drömmen. Hur mycket handlar det om taktik nu när ni vet att ni har samma motståndare två matcher i rad? Nej, det är klart det är viktigt. Alltså, det är alltid speciellt med sådana här dubbelmöten. Så bara tätt in på varandra också. Liksom. Så det, men jag tror inte det finns några jättestora hemligheter eller något hokus pokus. Man gör så, utan de har spelat ett långt kval. Vi också har scoutat dem bra. De har scoutat oss förmodligen bra också. Liksom. Så det, jag tror inte det är några jättegrejer som kommer att göras annorlunda. Liksom. Utan vi vet våra styrkor och vad vi gör bra. Och sen har vi gått igenom även Italien vad deras styrkor och svagheter är. Vad är det som gör deras backar så fruktade? Nej, men det är ju, de är otroligt bra, det är världsbackar liksom, och de har spelat ihop länge, så det är klart att det är en fördel för dem att ha det samspelet. Så det är tuffa mittbackar och försvarar vi möter, men som jag sa så tror jag vi har en bra gameplan som vi kommer att köra på, och förhoppningsvis kan det ge ett bra resultat. Är det annorlunda eller kommer ni in annorlunda med annat mode inför en sån här samling när det är verkligen nu när det gäller? Det är klart att man, alltså, jag menar, det är över två matcher det gäller nu liksom. Det är liksom inte bara 3 poäng eller 6 poäng, utan nu gäller det att ta sig till VM, där är liksom finalen. Så det är klart att det känner alla av och vet om, så det ska bli jävligt häftigt. Och man vet ju också att mål måste göras nu. Det går inte att spela 0-0 och ta sig vidare riktigt. Nej, då blir det ju straffar till slut. Så nej, men det är klart att vi siktar på och gör bra resultat, och förhoppningsvis kan vi göra mål för hemmamatchen, och sen försöka hålla nollan, också viktigt såklart, men få ett bra resultat, och det innebär ju vinst. Hur känner du då när det gäller läget, de delarna som de har i italienska laget? Många säger att det är liksom världsspelare på varje position. Är laget Sverige som ska knäcka dem, och går och rubba dem på något annat sätt än bara man mot man? De är otroligt bra, alltså ärligt, det vet allihop. Sen har vi tar med oss att vi har gjort bra resultat. Vi mötte Portugal, vann väl i förra EM, vi har mött dem, vann. Vi har mött Frankrike som var i EM-final mot dem, vi vann. Så vi vet att vi kan göra bra resultat. Sen gäller det, som sagt, som alla vet och vad vi har pratat om, att vi måste upp på topp-toppnivå. Liksom. Så det är det handlar om, och det är det vi fokuserar på. Sen får vi se efter de här två matcherna vad vi gjorde bra och vad vi gjorde mindre bra. Men vi tror verkligen på att vi kan ta dem, absolut. Målar du upp några egna bilder inför matcherna? Så här, drömmer om det liksom, på något sätt, att göra mål inför 50 000 och knäcka en Chiellini eller Bonucci eller Barzagli? Det är klart att man spelar upp lite bilder så, men samtidigt så som spelare så gäller det ändå liksom ligga på rätt nivå liksom, och inte se för långt fram eller drömma iväg för mycket, utan det är en viktig match. Vi har en gameplan som vi ska följa liksom, och det är där man fokuserar på mest. Ta det steg för steg och i rätt steg, då tror jag kommer att bli bra resultat. Och ser inte Buffon som något spöke där bak heller? Nej, det är klart att det är mer en motivation att möta sådana spelare liksom, och kunna få chansen och vara med och ta Sverige till ett VM-slutspel. Det där som man ser framför sig liksom. Men som jag sa, så är det mest fokus på varje steg på vägen, och inte se för långt fram. Vem gör första målet då, du eller Ola här på fredag? Åh, det spelar ingen roll, herregud. Som jag sa, kan vi få till ett bra spel och komma till chanser, förhoppningsvis kan vi vara 100% liksom, och kunna få dit någon boll, så är det skitsamma. De får ju gärna självmål också.